Tjena, jag heter Elsa, jag är 10 år och jag älskar att sporta. En av mina sporter, det är cykel. Men jag håller också på med friidrott. Och fotboll. Och innebandy. Och så håller jag på med tyngdlyftning. Och jag dansar. Nu är det dags för hockey. Ja, Elsa från Mora håller på med 7 olika sporter. När jag berättar för folk att jag håller på med olika sporter liksom, och många, då får jag en liten chock första gången. Liksom. Men sen är de ganska vana vid det när de har känt mig ett tag. Hur får du ihop ditt schema? Oj, alltså det är inte jättemycket tid emellan alla sporter. Men jag har bra föräldrar som peppar och skjutsar överallt. Så det går ganska bra med tiden ändå. Kör! Men Elsa nöjer sig inte med 7 sporter. För hon är också en av deltagarna i årets Wild Kids. När man fick infon om att man hade kommit med i Wild Kids, alltså det var ju helt sjukt. Man kunde inte förstå det. Och jag förstår ju än inte idag att jag har varit med. Alltså det har inte kommit in i hjärnan än. Mauno är uppe på ställningen. Elsa är uppe. Kan du inte avslöja något om vad som händer? Alltså jag får ju inte avslöja något. Men jag kan säga att det blir en spännande säsong. Något litet? Nej. Elsa har träning nästan varje dag och ibland kan det vara svårt att hinna göra andra saker. Men hon tycker ändå att det inte är ett så stort problem. Ibland är det lite jobbigt att man inte alltid kan vara med kompisar, men vi får ihop det ibland innan träningar och så. Jag har ju kompisar på sporten också, så då är jag ju med kompisar ändå. Okej Elsa, är du redo för 5 snabba? Ja. Träna eller tävla? Tävla. Sommar eller vintersport? Vintersport. Katt eller hund? Hund. Godis eller glass? Godis. TikTok eller Snapchat? Snapchat. Bra jobbat. Tack. Ja, härligt. Det bästa med att hålla på med olika sporter, det är nog laget. Att man alltid har ett lag runt omkring sig som peppar och är med. Ja, men vi hjälper varandra. Hur blir du om du inte får träna? Om jag inte får träna blir jag ganska arg. Alltså jag blir mest irriterad på att jag bara måste sitta still. Det går inte. Jag tycker att man ska börja på flera sporter för att hålla sin hälsa bra och ha en aktivitet att göra och inte bara ligga med skärm.